go boom, that's the left. Not right here, so we're by here, we're left at the boat, you don't want that. Do you want to say I go? Ja, nej, för fan ska flyga. Det går upp och flyger i ring. Okej, vänta nu, jag tänker att vi ska landa på vi. Ja, grejt, flott det. Det är det? Ja, det är det. Och det går så fan. Rolig, rolig i bevegelsen. Alexander, kan du komma? Ja, slapp litt på gassen. Forsiktig bevegelsen. Det går opp hele tiden. Går det opp? Ja. Oi, faen, jeg skal nå det. Rettere.